Båten är redo, bilen är fullpackad och drar ut till västkusten. God morgon, nu är det dagen efter och nu är det den 1 april, vilket innebär att det är havsöringspremiär. Mitt livs första dessutom, så det här ska bli svinkul. Något som också var kul, att nu har jag vaknat upp i en sovvagn, höll jag på att säga. En husvagn som inte jag har sovit i på jättelänge. Lite mysigt faktiskt med en liten egen hytt där inne och gött med litet kök och sånt där. Väcker massa gamla barndomsminnen till liv. Men nu ska vi fixa massa nya minnen i form av havsöring förhoppningsvis. Så nu packar vi i ordning allt vi har i husvagnen och bilen. Sen så drar vi och rampar båten. Nu kör vi! Jag har släppt av farsan och hans kompis ute på land. Så nu är jag helt själv i båten. Fan bestämma ha sig. Vad kul, vad skönt. Jag kan passa på att säga att I am the captain now. Ankring igång. Turbodraget framme. Och superfluga som upphängare. Som är bunden av ingen annan än Mr. Ted S. Kul hörni, nu kör vi. Så att det är inte vant att viska med så här långa spön faktiskt. Det gör jag väldigt sällan. Det är typ flugspön som man håller, men jag fiskar inte så mycket fluga som sagt. Så det är... Nej, var det lite tång? Var det lite tång kanske jag simmade igenom? Det var tång. Och det här har jag fått lära mig att det här är bandtång. Och det ska tydligen fiskarna trivas i. Eller ja. Havsöringen, eller kanske mer fiskar som tusen, det var ju inte jag. Jag är bara en liten plebb. Oh, nej. Rätt in i solstrimman, ser inte vart jag landar. Det är perfekt. Hej på dig också måsen. Fiska, fiska, fiska. Nej, jag ska fan köra lite ner med udden där borta. Testar att fiska lite grundare. Jag let på ungefär... Ah, fan, nu blir det lite grundare bara för det. Alltså, det blir grundare in mot land såklart. Jag blir lite så här, ifall den här går upp så pass grunt. Det är ju grunt vatten, men jag vill ju även kunna fiska djupt. Man fiskar djupt på grunt vatten. Det känns som att jag fiskar jättegrunt under ytan bara. Jag ska låta den sjunka ner lite.
Ja, nej! Jag trodde det var fisk. Kanske var fisk. Jag vet inte. Fan, det var tog tvärstopp. Det var tog tvärstopp, hörni. Jag kände hur det dörrar till lite i början och tänkte att det kanske är någon som är där och nafsar. Tog ett vevstopp, började veva och då var det tvärstumt. Så jag funderade på ifall jag antingen var en fisk som faktiskt hugg där eller om jag satte mig i en sten kanske. Åh. Kast jag dragen nu. Nu är det faktiskt många kast. Måste ha varit fisk. Alltså. Jag har inte slagit till i botten på det här stället jag kastar nu. I åt samma håll jag kastar hela tiden. Så det kan jag nästan satsa 100 spänn på att det var fisk. I och med att jag kände den här lilla kontakten först. Och sen vevstopp och då small det till. Varför fastnar den inte då? Fisk! Yes! Fyre! Äntligen! Åh, jag har fucking fisk! Åh, jag har den! Åh, jag har en fucking fisk! Hej! Ska vi se om jag kan hova den här bara. Åh, titta, det är en havsöring! Åh, det blir min första riktiga havsöring. Kom igen. Så ja! Jag gjorde det! Vad sjukt! Fan vad sjukt! Åh, jag vill ens skjuta. Åh, herregud. Jag gjorde det, kompisar. Första riktade havsöringen någonsin. Vad sjukt. Men när i hoven? Jag är helt mållös. Men fan, vad kul. Åh, det här innebär att jag kommer få ta av plasten på nya spöt också. Det är så jäkla bra. Nu har jag mojo. Mojo i spöt. Mojo i båten. Fy fan vad kul. Här ska vi, måste vi visa er. Och extra kul att du tog på den här också. Farsan har ju tappat lite vid land när de fiskar nu. Och han har ju kört med en fisk som har varit, eller med ett skeddrag som har varit lite silverigt. Och det här var det enda silveriga jag hade. Och den heter tydligen Galax från Falkfish. Tack hörni. Lycka om. Det här får nog bli lite om en lyckodrag också. För den här rackaren hittade jag på botten en gång. Och har tänkt att ja, jag putsar upp den för den var helt rostig. Men nu är den helt blank och fin istället. Och det är den som har gett mig fisk. Så nu jäklar. Åh. Den är så pigg. Kolla här! Ser ni vad fina de är? Tänk att vi fiskar. Att vi får såna här fiskar på våra svenska vatten. Simmar i havet. De är ju så vackra. Kolla, nu ska vi simma tillbaka hörni. Så jäkla vacker fisk. Oh my god, en havsöring!
nu fångar vi lite fler. Jaha, då är frågan hur gör man? Hur tar man av plasten utan en kniv? Kan man göra det ens? Ja, men du, vänta. Får man ju tänka smart. Har vi faktiskt lite krokar? Titta. Ett litet snitt där. Oh. Kom igen. Kom igen. Så, ett litet snitt där. Det här, hörni, det här är ju halva nöjet med nya prylar. Att få unboxa dem nu. Skräpet slänger in i livewellen så länge. Inte i naturen. Fy skäms på er som slänger plast i naturen. Åh, vad roligt! Åh, jag är så nöjd! Nu är hela dagen räddad. Nu har jag liksom ingenting så här... Jag har ingenting att bevisa nu. Nu har jag fångat min första riktiga havsöring. Eller, jag har fångat havsöring, men inte riktat. Så nu är det så här... Nice! Vi åkte hit för att fånga havsöring. Och jag har fångat en havsöring! Det är riktigt fränt, riktigt fränt. Och då farsan är där inne också. Man behöver inte ha båt för att fiska havsöring. Eller farsan drillar för fullt där inne nu. Men det är väldigt skönt att köra med båt. Jajamän, en dubbeldrill där inne. Fy fan vad sjukt. Oj. Nu är jag på att drötta i. Ska se vad klockan är. Vilken tid? 11. Okej, så 20:11 där kring. Fick jag. Okej, så är det så här istället. 10:30. Drog nog första fisken på. Sen drog farsan en. Och tappade tre till. Och så tappade Pelle en och drog upp en också. Så på den här halvtimmen har vi fan haft. Vad blir det? 6 kontakter. Och kanske 7 kontakter i och med det som jag tror var fisk innan jag fick min fisk förut. Galen rush. 7 hugg på en halvtimme. Det ska jag vara nöjd med. Oj. Där. Fisk! Jag är på. Fan, han släppte. Vilket piss. Jaha, båt igen. Åh! Ja, det var fränt. Det var första följaren jag fick se. Och nu jäklar. Nu hör ni. Nu har ett monster. Eller säger bara att jag ser en lös flisbär kanske. För ni får dra igenom han i tången kanske. Ifall det är det som gör att han blir så jävla tung. Oh my gosh. Tror den här är fin?
Åh, den är jättefin! Den är jättefin! Här, lilla jäken, har jag precis dragit PV:t på. Så jäkla kul. Och vilken jäkla fight det var. Den här ska jag faktiskt hänga med hem och bli käk. Han tog lite illa i jälen, så jag tänker att när knackar vi så får den bli ungsrostad med lite potatis kanske. Kolla vad fina de är. Hostar upp borstmask gör han också. Det är det här han sitter och käkar. Tack för dansen. Jag ska kolla om jag får en lite fin fan nu. Det här var faktiskt ganska äckligt. Men det är det här de äter. Borstmask tror jag det heter. Vad roligt! Vilken jäkla förmiddag vi hade. Det trodde jag faktiskt inte när vi väl började fiska. Farsan hade en kontakt ganska snabbt, som tur var, så det höll ju hoppet uppe. Men sen så var det verkligen noll kontakt fram tills min första fisk. Det var då partiet verkligen startade. Så det var faktiskt svinkul. Eftermiddagen tyvärr, den var lite segare. Det började blåsa mycket, det blåser jättemycket nu. Så det var lite svårare att hålla sig ute på vattnet liksom. Men som första premiär efter havsöring. Vilken jävla succé. Vi fick ju liksom kontakt med över 10 fisk. Skitkul. Nu vill jag göra det här med Erik också. Och några till. Men det kan vi ta i framtiden. I ett annat avsnitt. Tack för att ni har kollat hörni. Tycker ni om det vi håller på kanalen? Subscribe, gilla, ni vet allt det där. Och vill ni supporta oss så finns det faktiskt förbeten att köpa på hemsidan också. www.redeyebaits.se. Tack och bock hörni, vi ses. Och tills nästa gång, ut och fiska!